kommer vi ner. Blir det bra tv om jag ska drutta i här nu? Hjälper nu Maggan, jag tycker det här är så läskigt. Jag kan inte hjälpa dig. Nu har vi fått tag i en båt och nu ska vi bege oss ut för att ta springarna ut i havet. Vi sitter som två gamgäddor på torra land och är redo att hugga. Mm. De kommer inte köra ifrån i alla fall, det är en sak som är säker. Men jag måste ta den härifrån på något sätt. Alltså jag måste nästan scratcha min hud bak nacken. Då tar vi min också, vänta. Håll i hatten. Lägg inte ut det här nu då. Hej! Hej! Emily! Hej, Andreas. Tusen tack!